Ja, idag så är han här med då. Posta! Och vad skulle vi testa idag? Du kan berätta vad vi ska testa. Ja, vi ska testa mini candy, sushi, soft candy, mix. Det är ju sushi, det är ju liksom nyttigt. Precis, sushi godis. Sushi. Eftersom Benjamin här inte äter vanlig sushi. Ska vi testa lite godis? Jag kan säga sushi i kväll. Sushi. Nej, sushi. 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 Ja, typ. Ja, men vi tar godisvarianten. Vad tycker jag? Vad tycker vi är en lite tråkig helt? Jag tycker inte den är så rolig. Designen får 3 av 5. Den påminner ju om vanlig. Ja, sushi. Fast det är nyttigt. Mm, jo, nu öppnar vi upp det här. Något. Nu kör vi. Vi har liksom inte testat godis i sushi någon gång. Nu ska vi se. Det är plastlock över också. Mm. Det ser ut som en riktig så här sushi-box. Ja. Coolt. Så är det. Då tar man öppna upp. Jag tror det här lilla jacket man ser här. Så ska... Där har vi en. Tada! Godis. Tada! Riktig hedlig sushi. Oj. Så ser det ut. Det ser rätt verkligt ut. Vad skulle du vilja testa nu? Jag skulle vilja testa... Den drönaren. Den då. Och man ska med alla tre då. Man ska med allt där för det ska påminna med sushi. Ja men... Ska du inte... Vi kan väl inte dela på den som jag tar. Jag kan testa den. Jag vill testa den här då. Ja, vad ska det här påminna om för sushi nu igen? Ja, det är ju... Kommer inte ihåg vad de heter. Nej. Så jag har min dricka här också. Ja. Jag testade den här lilla gula. Vad tyckte du om den? Det här var rätt god faktiskt. Det finns ju en grön där också. Det är så god. Det här ser ut som marshmallow. Jag tror att det är marshmallow. Med rem tror jag. Det ser ut som marshmallow. Det här vita. Med rem på. Kan man testa den? Marshmallow. Ja, men det här ska nog påminna om sås, tror jag. Jag får nog testa den här också. Ja, det är marshmallow. Och det är väl sån här... Du sa att du blev sugen på sushi också. Det är väl sån här blad brukar vara. Som finns på sushi då. Det brukar ju vara ris, vet du. Undrar man ja, det ska, just, detta ska nog jo, vara det ska påminna om ris. Är det inte ris får man ta något annat. När det gäller godis, när det gäller godis kan man inte ha riktigt ris i. Nej. Man äter ju nästan som man tror att det är sushi. Sen har vi ju det här också. Det här ska vara sås, tror jag. Tror jag. Jo, jag tänker sås för det. Man kan doppa. De tänker så att man doppar särskilt dig. Ja. Du kan få testa en gula och jag testar en röda. Det blir nästan lite en mukbang här nästan samtidigt. Vi äter och pratar. Nej. Det får vara snöran ju. Det var rätt god faktiskt. Det blir sugen på en vanlig sushi. Jag tror nästan... Jag tar inte hela det. Nej, jag tar den här då. Vi har ju dem också. Och den, så vi kommer nog inte äta allt. Testa lite av varje. Testa vi här då. Jag vet inte, det ska på någon namn sushi, men jag vet inte vilken. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Ja, de här som låg här. Den var så där tycker jag. Det här godis som låg här. Ja. Jag tycker inte den var så jättegod. Den här, de som låg där i var inte så goda. Den har en speciell smak. De har nästan varit godast tycker jag om dem. Ja, men de här två bollarna, de var lite starka på något sätt. Och det här smakar parfym. De bollar. Ja, men det var ju en boll här i mig. Den smakar parfym. De där bollarna, de var inte goda. Nej, det drog ner betyget, gjorde. Men allt annat hittills var gott. Det är min poäng på de här bollarna. De var inte goda. De tänker på punschbrädor. De liknar ju punschbrädor. Fast värre. Så, de,
De blir ju syrliga godare. Ja, men vilket tycker du? Jag tycker nästan det med marshmallow-godiset. Mm. Det var nästan godast, ja. Mm. Och sen strängen faktiskt efter, och sen den där grönbiten eller vad det nu var. Men det här... Oh, nej. Nu kanske dags avsluta video, för nu har vi 5 minuter här då. Mm. Oj. Men vi får leta efter den sen. Ja. Varför sa hon så? Ja, men de där små, de smakar... Sa du parfym? Ja, de smakar ju också lite parfym, de här röda. De här? Mm. De? Mm. Eller för mig är det... Lite stark på något sätt. Då gillar jag nog de här. Vänta. Jag tar en sån bett med på en sån. Vi äter ju som det vore riktig mat. Du sa att du inte skulle äta för mycket så här. Ja. Så här, vi äter oss så blir vi mätta här. Mm. Det är riktigt emotid. Man blir nästan mätt om man har ätit upp alla det här. Mm. Det är nyttigt. Mm. Jag gillar faktiskt den. Bäst. Den var lite jobbig. Men så seg. Det blir ju inte bara en testvideo, det blir en mukbang där vi sitter och äter. Mm. Vi gjorde det på McDonald's för några år. McDonald's mat för några år sedan också. Mm. Kan vi rekommendera det här? Jag skulle säga ja faktiskt. Ja. Men det var bara de här puffgrejerna som inte var så goda. De får de gärna plocka bort för de var inte goda. Jag skulle också säga ja. Ja, hela samma latta av det här. Du får nästan äta upp det här för... Jag ska. Och jag fattar upp det här. Jag börjar bli mätt nu. Mm. Och jag ska snart äta mat på riktigt. Ja, och hur skrattar jag? Den... Det är lite sött att köpa vanlig sushi. Så ja, om inte tål fisk så kan ni ju äta det här. Man blir nästan mätt. Ja, man mätt. Det är godis, men det känns som en middag. Så, käka på. Gud vad mätt man blev av det här. Ja, men det är ju så sött. Du får vänta med att äta lite senare. Mm. Ja. Ja, men jag kan sätta fyra. Det som drog ner stämningen var den där bollen. De drog ner stämningen. Alltså kan jag rekommendera det här satt fyra. Satt fyra kan man säga. Mm. Så vi får testa lite mer godis i framtiden. Ja. Så det är kul att testa annat. Det blir en testavideo slash en mukbang-video. Ut och köp sushi. Ja. Mm. Så att, ja. Okej, okay, guys. Så säger vi och gilla. Kommentera. Och prenumerera sig på. Din sushi-godis-ringklocka. Och sen missar ni alla nästa video. Vi ses nästa klipp. Hej. Hej då.